Hej allihopa! Nu är Dogge tillbaks. Min ny video, älskar säga glad jul december från Dogge. För jag ska ge en informationsvideo om min juldecember-serie som börjar om 20 dagar som jag ser. Och här är en ny tomte jag köpte igår med min pappa, en gråvit tomte. Det tycker jag om. För jag älskar vitt mer. Jag älskar grått, vitt och silver mer till julen mer än det här röda typ. För jag älskar ju vitt till julen så mycket. Och den här är mysig. Ja. Jag älskar ju julen så ni vet. När jag börjar 20 dagar så kommer det bli galet. Men jag tror inte jag kommer ha 24 days of Christmas. För att jag går något på onsdagen och så här. Och så blir det så här. Jag kan inte ta med datorn till skolan för då kommer någon säkert ta den. Så det. Vi får se hur det blir. Om det blir någon 24 days of Christmas detta året. Det får vi se senare. Men som vanligt. Nu är det inte så vanligt. Gillar jag att kommentera och djupprenumerera på den här videon. Så ses vi i nästa video. God. Glad jul december. Och så ses vi nästa gång. Och hej då.